Och jag har flera gånger redan fått frågan, men behövs det här verkligen i Sverige? Behöver vi stå upp för vetenskapen och den forskningsbaserade kunskapen? Och svaret är naturligtvis ja. Men nu står vi här just för att vi vill manifestera för det. Och jag vill verkligen säga att det är någonting som också känns viktigt för oss som representerar regering, men också riksdagens demokratiska partier, att visa att vi verkligen står bakom vetenskapssamhället och står upp för den fria forskningen, men också att vi ständigt i den mån som det finns kunskap använder det för våra politiska beslut, så att vi gemensamt kan möta de samhällsutmaningar vi står inför.